Vi ska nu till USA, för idag börjar de offentliga förhören i förberedelserna för en eventuell riksrättsprocess mot president Donald Trump. Det är ledamöterna i kongressens andra kammare, representanthuset, som ska höra olika vittnen. Så småningom ska representanthuset, där demokraterna har majoritet, rösta om presidenten ska ställas inför riksrätt. I så fall går målet vidare till kongressens första kammare, senaten, där Trumps republikanska parti har majoritet. Och en som har stenkoll på detta är vår USA-korrespondent Stefan Borg. Stefan, hur uppfattas den här processen i USA? Ja, bland demokrater som nu vill ta det här till ett riksrättsåtal så ser man ju väldigt allvarligt på det. Det går ju ut på att presidenten Trump ska ha dragit in militärt stöd till Ukraina för att tvinga fram en utredning av sin politiska konkurrent Joe Biden och hans son. Medan republikanerna och Donald Trump själv säger att det har inte hänt någonting anmärkningsvärt och det här är inget brott. Så att det är väldigt splittrat nu i USA om detta. Pratar man med folk i allmänhet ute på gatan så är det förvånansvärt många som säger ja, men det här är bara ett politiskt spel. Det här kommer inte att leda någon vart. Så det finns många uppfattningar. Och det här politiska spelet, det är ju egentligen ett vågspel. Det är det, för att det beroende på utgången av detta, de flesta tror ju att Donald Trump kommer att bli friad i senaten, och gagnar det Trump eller gagnar det den demokratiska oppositionen? Ja, det återstår att se, och det är de här förhören som nu väntar som kommer att avgöra det helt enkelt, hur allmänheten uppfattar det som har inträffat.